Tjena, välkommen till Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för Ölnördar, där vi ska köra en nejpa. Eller inte nejpa, vi ska köra, jo men det är nejpa, men det är en dubbelnejpa typ. Det är oftast det som Omnipollo brukar brygga, en dubbelnejpa av något slag, oftast hazy. Det är klart att den är det. Nejpa är hazy tycker jag. Annars är det inte en nejpa. Nejpa ska vara någon form av hazy färgen. Det här är Omnipollo som har bryggt tillsammans med flera bryggerier. Den här kostar typ 55-56 kronor plus pant. Helt okej pris ändå med tanke på att det är fett många bryggerier här som ska ta pengar från den här ölen. Det är Omnipollo, det är 8 State Brewing Company, det är Bryos och det är Tron. Dessa tre efter, det är amerikanska bryggerier. De har faktiskt bryggt ölen i Stockholm, i Sundbyberg, i Omnipollos kyrka, som jag någon dag i mitt liv såklart måste dit och bara dricka öl. Jag måste ju det, annars är jag dum i huvudet. Jag bor i Uppsala, så det är inte så jävla långt ifrån. Det här är Graveyard Shift, I don't even know what I'm doing next Friday. Det är en hoppy double IPA. Och det är vete, havre, kornmalt och såna här vanliga grejer. Bäst före. Och de brukar alltid skriva något nice här under på botten. Så peace now skriver de. Och BBD, det står best before date 05-01-25. Så alltså är det 5 januari nästa år. Så att det är dunder. Det är ett helt år framåt tills dess. Så att det är lite för långt fram tycker jag. Det står happy 5th birthday 8 State Brewing Company, we love you. Enthusiastically crafted at our church brewery on Sturegatan 41 in Sundbyberg, Sweden, omnipollokyrka.com. Vad finns det mer att se här? Ingenting mer förutom att det är 44 centiliters och 82 eller 8,2% i burken. Då tar vi och öppnar den jäveln. Jag har inte skakat den, så det finns säkert sediment i botten. Det behöver inte vara det. För Omnipollo brukar faktiskt inte ha sediment i botten. Vi häller upp. Häller kraftigt här. En riktig bira ska hällas kraftigt om man kan. Jättenice. Finns ingen sediment, nej. Ser dunder ut. Uff, den är så gul. Den ser så jävla fet ut. Den ser ju så jävla Omnipollo-aktig ut. Oh, det här doftar dunderjuice. Det var länge sedan Omnipollo bryggde någonting sånt här, tycker jag. Kolla på den här dunderjuicen. Som jag sa, det var ett tag sedan jag tyckte Omnipollo bryggde en sån här riktigt fet juicy grej. Av de ölen som jag har druckit i alla fall. Annars, de är kända för att brygga sjuka öl. Alltså typ så här pekannöt med sockerkaka uppstoppad i någons rövhål och uttryckt i pungen och sen tillverkad med extra specialsås från Neapels bergstoppens ljusets, jag vet inte vad, satan bara. De hittar alltid på grejer alltså. Skitfin gul, fett fina små bubblor, bara ser allmänt dunder ut. Och bubblorna är sjuka. Bubblorna bubblar inte ens. Kolla på det här. Ser ni skummet? Det ser så gräddigt ut. Jävlar vad gräddigt det ser ut. Alltså jag lovar det. Det låter ingenting om den här. Det är som grädde. Rakt av grädde. Baby, den här måste du smaka. Så att den här kan vara dunder. Jag har ingen aning vilka humlesorter de har här in. Det är hemlighet. Då doftar vi. Alltså övermoget. Lite sunkigt, inte lite. För folk som inte är vana vid det här, jag säger mycket sunkigt. Men för mig, jag tycker det är normalt sunkigt för att Omnipollo. Papaya, mango, ananas. Alltså om man får in papaya, mango, ananas. Bara det är så här söt, överfruktigt. Det är inte friskt liksom, utan det är så här övermogen frukt. Wow. Det finns citrusighet där också, så ta inte det fel när jag säger bara det är sunkiga frukter. Det är inte det. Det finns citrusighet också. Jag kom gärna om du vill. Tropisk, fruktig. Ser bra ut. Allting ser bra ut i den här. Vi kör. Skål. Hoppas ni har något gott att dricka. Skål älskling. Skål. Ja, Omnipollo.
Omnipojo. Wow. Jävlar. Baby, vet du vad med Omnipojo är? Vet du vad det är? De överkolsyrar inte deras öl, utan det känns som att du dricker den från tapp. Här, smaka. Den här ölen måste jag säga, den måste drickas relativt fort. Den ska inte drickas under en halvtimme, den ska drickas under 10 minuter. Här, baby, smaka. Är det Colab? Ja, Colab med 3 amerikanska bryggerier. De har bryggt den i Sundbyberg, så den är superfärsk. Den smakar superfärsk, det är stenfrukter i. Det är mycket frukter med stora kärnor i, förstår du vad jag menar? Nektariner, plommon, såna frukter. Bäskan är låg, den är fräsch. Jätteövermogna frukter. Så att humlen som har kommit hit, den är väldigt fruktig. Ananas, mango, papaya, men det tillkommer en viss sötma av den också. Men den är inte så här överdrivet hazy. Jag skulle vilja säga att hazy nästan är väldigt låg på den här. Och bäskan också väldigt låg på den här. De har verkligen lyckats göra en perfekt, nästan perfekt New England IPA, fast dubbel New England IPA. Vad tycker älskling om den här? Wow. Den här var dundergod. Alltså. Var den det? Ja, ja. Fan vad god den var. Tänk att den kom in på 8,2%. Oj. Och den smakar inte alkohol. Nej, men... Känner du av det? Ja, jag dricker ju inte så. Nej, eller jag dricker, du är inte som mig. Lite. Du är inte som mig som alkis. Jag dricker ju sprit. Jag dricker sprit. Du är ingen alkis. Som vatten. Ja. Men jättegod. Den här kan jag verkligen rekommendera. Jättegod. Mm. Den är nog faktiskt en topp 10 som jag druckit. Oj, topp 10. Ja. Den är i toppen. Mm. Alltså i stilmässigt, eftersom att den har låg bäska, superhög humlighet, ja. Så att den är superfruktig. Och mouthfeelen, allting är perfekt på den här. Den kan vara lite för lågt kolsyrad för en del människor där hemma, det måste jag säga redan nu. Men för mig är den här perfekt. För att jag dricker den här på 5 minuter. Så för mig är den perfekt. Men om man har den här på bordet, och jag köpte en bira, och så lägger man den på bordet ett halvtimme, tar en klunk och snackar, och så går en halvtimme, då är den helt, ingen kolsyra, allt är borta. Och då blir den, ja, ingen kolsyra. Det är inte gott, eller hur? Ja, jag tror att den kan vara god ändå. Alltså. Den är ju riktigt god. Oftast med de här ölen, de är så små bubblor, lågt kolsyrad, så den blir så här bara tung och juicig på något sätt. Mm. Jag hade däremot velat ha lite mer kolsyra, bara lite mer kolsyra. Men jag tror att de kör naturlig kolsyra, och då smakar den så här. En öl ska smaka så här, medan många bryggerier som gör sina öl, de tillsätter kolsyra. Det är ju fake, det är inte riktigt, det är inte gott, det blir som SodaStream. Det blir inte, det är som att du köper Coca-Cola och du ska göra Coca-Cola hemma och det blir SodaStream. Det här, det är liksom naturlig kolsyra, så då blir kolsyran små bubblor, bra på tungan, det är naturligt, det är inget så här överdrivet hey Bobby Reba, kom och pippa mig i röven. Bra lacing, dricks superlätt. Har lite krusbärighet, den har citrusheten, den finns där. Men den är väldigt söt. Den är väldigt söt, den här drycken. Vad tycker du? Tycker du att den var söt, älskling? Ja, den var söt. Jag kan faktiskt tänka mig att tjejer kommer tycka om den här. Mm. Menar ju inte att killar inte kommer tycka om den. Men jag antar att det är mer män som dricker öl än kvinnor. Men ja, men det här... är kvinnor som börjar dricka öl. Du är en kvinna, du dricker bira. Jo, men jag menar att den här är väldigt bira, god. Det här är en tjej. Stora patter har hon, vet du, och så hon dricker bira. Tänk på att vissa människor är känsliga på din kanal. Det skiter jag i. Då kan jag avprenumerera och dra åt helvete. Nej, men jag skojar. Människor som säger, du rapar rakt in i kameran så att jag avprenumererar. Men gör det då, jag bryr mig inte. Det här är ingen kanal för folk som är känsliga. Det här är en kanal som folk som bara gillar att kolla på någon som dricker bira. Och jag förväntar inte att bli någon stor YouTube-nörd. Jag gör bara min grej. Gillar eller tagga härifrån. Så är jag. Men den är väldigt god. Jag kan bjuda en tjej på en öl hemma. Faktiskt. Köp en sån här. Kan du lura tjejer på bira? Säg att det är juice. Nej, eller säg här... att det är en drink som du har gjort. De bara, vilken god drink. Nej, och så säger du att du har druckit det. Nej, men den här kan jag tänka mig att, ja, vi
Nu är den superfärsk. Allting smakar nästan perfekt. Den har liksom lite stickighet i tungan. Väldigt apelsinsaftig. Jag lägger nog på en 4,5 på den här faktiskt. Den är så pass bra gjord så att jag lägger en 4,5. Kullerbär approved. Mycket väl godkänt. Vad ger min älskling den i betyg? Den snuddar nästan på 4,75. Ja, nästan en femma. Det var ju topp 10 sa du ju. Jo, fast det får jag har lagt på 10 alltså. Man måste ändå, för grejen är, man glömmer bort. Ja. Så vi har ju druckit öl ibland. Fast jag tycker om stout, imperial stout. Det är de liksom som är. Nej men vet du vad, jag tycker att den får faktiskt en 4,75 av mig. Den är riktigt 4,75. God. Drick den. Får du ta på den, köp den, smaka. Du kommer inte ångra dig, tror jag. Drick den nu medan den finns. Ja. Och nu har ju du sagt ungefär hur den smakar. Så att då vet man ju om man tycker om det eller inte. Jättegod. Ja. Men 4,5, det är toppen betyg. Alltså det är riktigt bra. Det var ett tag sedan jag gav Omnipollo så högt. Ibland smakar deras produkter lite sprit. Men den här gjorde inte det. Nej, den här var inte sprit. Nej, den här var amazing. Mm. Så 4,5 utav 5. Cooler Beer approved. Smack. Kul ändå att det är collab och att de har lyckats så bra. För vissa collab blir inte så. Jo, men Omnipollo, de gör alltid bra collabs. De är bra. Det är så de har blivit kända. Genom collabs. De tar de bästa bryggerierna och brygger en grym öl. Ja. Nej, men jag tänker vissa andra vi har druckit som inte är Omnipollo. Ja, Omnipollo. Utan, men nej, jättegott. Bra. Omnipollo. Jag har gjort en jättegöl. Omnipollo. Okej då, 4,5. Omnipollo.